Ishak trying to get up alongside him. It's Afonso Sousa brought down right on the edge of the box. It results in a yellow card for Marcus Danielsson. I think it was panic stations. Slänger upp en blick, har med sig vinst, vidare till Zeljkovic, och det här är farligt, och det blir 2-0 Värnamo. Och det är comebackande Danielsson som är sist på bollen. Den här bollen är bra mot Goitom. Danielsson in mot Goitom som släpper sig, lägger sig, det är väl straff för AIK. Det är gult kort på Danielsson och det är straff för AIK. Goitom tar löpningen. Egbo Chulam, inte offside. Då sätter han fart och då är det väldigt nära. Det är straffspark. Det är straffspark. Egbo Chulam visar snabbhet, styrka. Ta sig förbi. Är det Erik Larsson? Marcus Danielsson. Nej, det kommer att bli rött kort på Marcus Danielsson som har spelat färdigt. Plockar ner den bollen. Björkander sätter stopp för honom. Fanerud fyller på. Fanerud görs ner i straffområdet och det är straffspark BK Häcken. Alexander Fanerud går omkull i straffområdet. Det är straff för Häcken. Oj, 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 oj. Från Djurgården, Marcus Danielsson! Uppförsbacken blir än brantare. Kabi vänder upp och vänder bort Danielsson som har en varning. Danielsson får ett gult kort igen och är utvisad. Aj då Marcus Danielsson. Lyfter upp mot Salomonsson. Nytt farligt läge för Blåvitt. Salomonsson med kraft. Och det är straffspark för IFK Göteborg. Det är straff för gästerna efter att Danielsson har sänkt. No, I know she knows, I know she ain't the one. She calls me every name under the sun. Waste man, lazy, she's mad, she's crazy. She ain't the girl you wanna like.